Hi, my little dark stars. Or darklings, I mean. How are you this October evening? I hope you're doing fine. I'm going to put away the telephone. Today, I thought I would read a little bit from one of these horror books or ghost story books that I have. This one is simply called Supernatural. And these books are short stories that have been collected by, in this case, Åke Olemark. Illustrated, well, this one is by Hans Arnold. Let's see if I can find a picture for you here. He makes the most both disturbing but very detailed pictures. Book, and I have this book. This book is called The Big Horror Book, and it's been collected stories by Torsten Ljungstedt. Let's see here. And this one is also illustrated by Hans Arnold. It's the same kind of illustrations in this one. And I thought I'd read something short in Swedish for you. Because many of these stories are very hard to translate directly from the book. Some of the pictures too. But I know that some of you have actually said that listening to Swedish when you tell a story is not that bad. It's actually pretty relaxing from what I heard. I also have cut my hair so I look a little bit fluffy. I needed to renew myself a little bit. Besides, my hair is growing so quickly. So, let's just take one short here. I might be a little bit shaky, because some of these I have never read. This one is simply called The Music. It's from a author called Theodore Sturgeon. And I have never read this one before. So I'm going to read this one for you. Musiken av Theodore Sturgeon. Efter 6 år i läroverket, jag tog inte någon examen, jag frigavs, rymde jag till sjöss och tillbringade 3 år i handelsflottan, skriver Theodore Sturgeon om sig själv. Han har varit kock i en grillbar, hotellchef på en badort i Västindien, kört en grevskopa, varit handelsresande, frilansat som reklamförfattare samt fungerat som försäljningschef för en stor tidskrift. Det gör att han gärna skriver i flera medier samtidigt. 1959 bodde han i Rockland County och skrev på en gång i SF-noveller, en roman samt en opera. Sjukhus. Det ville inte låta mig gå.
Inte ens när porslinslarmet och allt meningslöst pladder och gnäll plågade mig. Det visste att det plågade mig. Det måste ha vetat om det. Stivverkt och mördande och den där platta, döda, vita lukten. Det visste de. Det visste att jag avskydde det. Så det var likadant varje kväll. Jag kunde inte gå ut. Inte riktigt. Inte ut helt och hållet i ställen där folk slapp gå klädda i grå rockar och långa gammaldags underkläder som stacks. Jag kunde gå utanför. Där kunde jag se himlen och känna lukten från floden och röka en cigarett. Om jag drog igen dörren ordentligt och gick så långt jag kunde fram till räcket och såg och luktade mycket noga, så kunde jag ibland glömma allting där inne i den där byggnaden och allting in i mig själv. Jag tyckte om natten. Jag tände min cigarett och såg upp mot skyn. En massa små moln. Mellan de klara stycken himmel. Luften var kylig, men den värmde mig. Nere på floden var ett långt gyllene band fäst vid ett ljus på andra sidan. Och det låg tvärs över vattnet. Nu kom min musik tillbaka till mig. Svagt. Den stämde upp. Jag är mycket stolt över min musik. Därför att den är min. Det är någonting som tillhör mig. Och inte sjukhuset som de där kliga underkläderna och den där långa grå rocken. Sjukhuset har gamla röda byggnader och stängsel. Och en massa sköterskor som är hurtiga och vet allt om bäcken. Men där finns det inte musik någonstans. En lätt dimma låg lite över marken. Det fanns soptunnor i en bucklig rad och dimman var mycket ren och ville inte blanda sig med den. Nu spelade den trämusiken mjukt för katten. Det var en smutsig svartvit katt. Den trampade ut från skuggorna och ut på den öppna platsen framför tunnorna och stod med huvudet mot ena sidan och svansen svepte. Den var mager och den förde sig underbart. Sedan kom råttan, ett litet knubbigt brunt knytte med svansen efter sig som en lång mask. Råttan gled ut mellan tunnorna, frös och sjönk ner på magen. Musiken tonade bort som en förberedelse för crescendot och katten stenade. Någonstans kändes en smärta och jag anade dunkelt att mina naglar borrades djupt in i min tunga. Min råtta, min katt, min musik. Katten tog ett språng och råttan blödde och pep och dog där ute i det öppna, där den inte kunde se sitt eget blod. Katten slickade råttsåren och jamade och slet i den skälvande kroppen. Det fanns blod på råttan och på katten och på min tunga. Jag vände mig bort. Trumf och rädsla blandades när musiken upprepade sitt dödsmotiv med eko. Hon kom ut från byggnaden. Innanför var hon fröken styrvärt, men nu var hon ett brunt knyte. Ett litet fett brunt knyte. Jag är mager och för mig underbart. Hon ler mot mig och börjar gå mot trapporna. Jag är mycket lycklig och går vid hennes sida och ser ner mot hennes mörka strupe. Vi går ut i dimman tillsammans och stannar framför soptunnorna och ser på mig med uppskärade ögon. Katten betraktar oss vetgirigt och så fortsätter han att äta. Vi fortsätter att äta och lyssnar på musiken. Jag måste säga, I have to say. I'll try to explain. It was about a patient in a mental institution. He stood outside and he heard music he made himself, and he watched a cat eat a rat. And after a while a nurse came out. And he ate her while the music was still playing in his head. Pretty weird little story. Might not have been the best I have read, actually, that. But it was pretty okay, I guess. I'm going to try reading a fairy tale from England. And I can't really make out. Valley
Styron is dead. I think. Rally Dyron. I can't really. I think it says Rally. Or something like that. It's a bit hard to make out. I will try as best as I can. Rally Dyron är död. En saga från England. En bonde från Staindrop som ligger i Durham gick en natt över en bro när en katt hoppade ut och ställde sig framför honom. Såg honom rakt i ansiktet och sade Johnny Reeb, säg till fru Romfort att Rally Dyron är död. Storligen förvånad vandrade bonden hem och återgav denna strå för sin hustru. Då rusade deras svarta katt upp sägande, är hon, och försvann för alltid. Det var en... I think it was the problem with this story is that it is written in a very weird letters. And it's hard to make out exactly what it says. It's a lot of old stories collected in these books. I have a whole lot of these books. And I actually wish that I had some of these books translated to English, or since many of the stories are in English, I would prefer if I had a lot of books with English stories in them. Because many of these stories are horrifying, they are exciting, and they are outright terrible, or yeah. So I really would love to read some of these for you in English. And you have such interesting authors as Robert Bloch, who also wrote The Exorcist, I think. We have Henry Cantor, Rats in the Cemetery. What else do we have in this book? We have Sidney Carroll, Look, the Milkman is Coming. I remember when I was a kid, and these books were standing in my grandma or grandpa's bookshelves, and I could read, but I couldn't read that good. I was very little. So I just looked at the titles and I built my own stories, what I thought they were about. And many of these stories held some kind of really horrifying, you know. So when I actually was old enough to read them, they might not have turned out to be so terrifying as I thought they were based on the titles. I'm going to read some of the titles here. We have so many, but I'm going to read them, and I'm going to try to translate them. Mally Dixon. That was the name. There we go. Mally Dixon. How shall I quiet Kadubi? Mr. Loveday's little trip up through the air. Let the fairies help us. The silkworm. The abyss. Morning. I can't translate that one. Hate day. Christ in concrete. Exam day. A boy with a wheelbarrow. Life is marvelous. New sound. A man with luck. In the Grave by H.P. Lovecraft. Colors between
beyond time and space, that's also Lovecraft. We have Ray Bradbury, The Screaming Woman, The Man, Stare Up, John Collier, De Mortuis, So I Join You in Beelzebub's Name, A Little Souvenir, A Change, The Dead Woman. My last book, Rats on the Cemetery, The Loving Dead, Look, the Milkman is Coming, The World's Happiest Man, My Son Shall Explain, The Screaming Woman. These books are a piece of history that should not be forgotten, because horror stories and ghost stories have always fascinated humans, and I think they will in the foreseeable future too. But many of these stories, especially the ones that's not that famous, have a tendency to disappear in time. Like he says in Blade Runner, like teardrops in the rain. I have searched the internet for many of these stories, trying to find them in an English translation. But as many of them I just can't find. They have been lost in time. And some of these are Swedish, even harder to find, of course. So cool drawings in this book. Look at this, like the chair with a torso and a see. Oh. The shoes have teeth, and there's an eyeball on the candle. Fingers coming out of the book. I remember my grandma used to read me one story from this particular book. It's called The Man with the Gray Paper Face, and that scared the bejesus out of me. Look at this. The story was about a little man, I think he was a dwarf, and he was disfigured or something, and I think he was a rich man's son or something like that, and they killed him, and at night he came back looking from the foot of the bed with his gray, creepy face, you know. Yeah, that one really scared me. Alright guys, I just wanted to relax you a little bit. I hope I managed to do that. Well, me and my fluffy hairdo will come back in the next video. But until then, remember, there can't be any light without darkness. I love you guys, and I'll see you in the next video.